snart farit 10 kilometer. Slalombacka vid Solvalla. Lagom jävla roligt. Men vi morrar på. Eino 36 på tävlingsklockan. Kanske 70 kilometer före. Äntu det estetikpaus. Är helt sjukt fint. Och är helt sjukt tungt. Men jag ska gå. Här är snorot. Här är svårlöpt. Jag skulle gå till spring, men man håller hela tiden. Här är som rot på rot och blöta stein och allting. Men det här är borde passera halva vägen till det just. 3.30 på klockan. Det var ju obönhörligen över 20 timmar det här. Och med far. Men gärna, det lär vara lättare mot slut. Jag talar med en vandakille. Det måste ju vara Esbobo han huset ger på tävlingsområdet och sa att det är i början är besvärligt, men det var lättare, sa han. I'll trust him. Nuuks, hell on earth just nu, men jag ska inte gå. She'll be coming around the mountain when she comes. Sakta men säkert. Gratis spring här och där. Ja, då gör jag ja. Men det har nog blivit mycket som Dreadline sjöng om i tiderna. Det är nog lite Walking Man Koivukangas just nu, fast det skulle gratis spring för tillfället. Det är så sjukt bra terräng. Tidvis är det så snorot att det var mörkt. Tidvis är du på tråde. Sen är du mycket att gå i skog. Följer dem det röda pinna. Och med tanke på att det är 29 fe. Så är min värde det 30 kvar. Det vill säga skaga. Jag vet inte fan vad klockan är, men kanske 3. Nej, jag vet inte. Nå, hur som helst. Vi rullar vidare. This might actually be happening. Här tror jag fe 36,5 kilometer. Löpsteg att det är i slut för länge sedan. Speciellt på grund av de arma uppförsbackarna. På sista servicen fick man dominokex och fasupala och sportdricka. Så här är du på humör. Dessutom så går jargongen bland löparna att det var korvi. Och det är inte så dumt. I ärlighetens namn så heter det springarmaraton det här med mig. Ändå till det vi vid 30 så gick jag och spring och så nedför det backa till det och jag kom till roten och det här uppförsbackar så gick jag och spring, men så är det bara no can do. Benen har vi igång i ja 6, dålig 6 timmar bara faktiskt så klagar pulsklockor att batteriet tar slut om en timme, så får se vad som tar slut för tävling eller polaren. Men vi morrar på i Nuuksskogen. Det börjar vara 41 kilometer. Dags att summera Nuuksio trail. För nästa bottning. Shit! Det är höjdskillnader är som inte av denna värld. Nu är det här nu. Det är ju av Vespo. Men före man kommer hit och upplever den så har man nog lite svårt att förstå hur otroligt backo det kan vara. Arrangemanget är annars jättebra. Fantastiskt informationsflöde. Bra märkta rutt. Bra service längs med vägen. Någonting att klaga på. Så här är nog bara till, om ni tycker om till spring trail så kommer ni hit. 42 eller 70. Om man är lagd åt att vara pebbelo i huvud. Får man ultra, men hej är ju inte så. Jag fick räkna med 42, men här är 41 och så. Bara målgång kvar då så har vi det här i boga. Borde vara 7.08 på klockan så. Huvudsaken att jag hann under 7.50. Så att inte vi lag fram rejpi. Och tog med och bana, vilket skulle vara sjukt. Så det här mission accomplished, målgång kvar. Känns bra.
Se on siinä. Saat onnitella itseäsi huikeasta suorituksesta. 7.21.50. Ei Antti! Arlet! 7.69 numero Antti Koivukan maaliin ja hän perään sen Juhani Sinäläinen.